Nej! Fitta, jag trillar ner. Ah, fuck, jag kunde inte träffa dig. Ja, jag trodde ni båda var nere. It's a long way to safe. Let's get moving. Det är så här bara, så jag får Samtex. Folk under oss. Be advised, friendly precision. I'm taking fire! Oh! Enkelt. Fan, choken jag höll på att dra i slutet där alltså. BRB. Jag ser Erik. Jag landar i en gas mask animation och reload loop. Så jag stod där och bara, fuck vad ska jag göra? Fick slut på ammunition på PKM och bara, nej! Ja, Marum också började om den omladdningen. Ja. Ja, jävlar HP, du drog rätt så många frallar den här matchen tror jag. Ja, 11 tror jag.